Föreningsfriheten är en fundamental del av demokratin. Utan förmågan att organisera sig lagenligt i olika former av frivilliga sammanslutningar så tappar demokratin sitt djup och civilsamhället sin livskraft. Dessvärre befinner vi oss nu i en situation där föreningsfriheten missbrukas. I en situation med det eskalerande våldet med bland annat skjutningar och avrättningar på öppen gata så är det inte brottsligt att delta i ett kriminellt gäng. Regeringens förslag om att begränsa föreningsfriheten för terrorism är positivt, men det är tyvärr inte tillräckligt långtgående. I dag är det problem som är verkligt brådskande i Sverige är just brottsligheten. Den undergräver samhällets strukturer på djupet och fungerar som en grogrund för allvarliga problem, som till exempel terrorism. Genom att inte kväsa dessa kriminella beteenden i sin linda så skapar man istället en situation där dessa blir större framgent. Sverigedemokraterna har återkommande krävt att man ska börja utreda frågan om att undanta, undanta kriminella sammanslutningar från föreningsfriheten. Regeringens ovilja att påbörja en utredning betyder nu i stället att vi, som tidigare, ska få till en fungerande lagstiftning på det här området till stånd först efter valet 2026. Grundlagsändringar bör, som vi alla vet, vara mycket väl avvägda. I det här fallet så kan man dock säga att regeringens oförmåga att agera i tid hämmar möjligheten att slå mot den grova organiserade brottsligheten. I samband med den här lagändring hade regeringen också kunnat se över föreningsfriheten kan anpassas för att bekämpa alla former av våldsbejakande extremism. Vår demokrati bygger på åsiktsutbyte. Förändringar ska ske genom det fria samtalet och inte genom det laglösa våldet. Vilka ideologiska motiv som de som brukar våld säger sig ha egentligen inte särskilt relevant i sammanhanget. Alla aktörer som brukar våld i det fria, demokratiska samhället bryter mot de principer som demokratin bygger på. Med det sagt så vill jag tacka för ordet, fru talman.